Hej yo YouTube! I dagens video så kör jag en solomatch där jag smäller helt sjukt feta sniperkills hela gamet och drar hem vinsten. Plus lite highlights från gårdagens stream. Så gilla, kommentera och prenumerera så kör vi igång. Det är bara att träna alltså. Det blir inga custom games idag, nej. Vad menas? Han betalar subs till 10 personer. Eller hur, Taco Pie? Hej. Ja, tänk på att du måste göra det inom 2 dagar. JHCJJBV. Du måste göra det med PayPal eller kontokort inom 2 dagar. Annars så kommer det kosta 60 kronor. Jag hejar inte på något hockeylag. Wow, du har ju mycket... Du går ner. Ja, de håller bara en månad, Reynor. Sen försvinner de. Rasmus, jag gillar dig. Är det så, Ahmad? Brysch. Stockhaus kom in med subben också. Tack så jättemycket. Stockhaus, tack för din sub. Välkommen. Hur läget? Tjena den Valinga. Jag mår bra. Jag mår bra. Jag har fått 13 subs på 10 minuter. Jag har styggat handen. Fan vad tråkigt att höra. Var var han? Där han, där han. Okej. Det är fartskott. Nej, det är på fredag. Hörru du, glöm inte att prenumerera på min kanal också. Jag och Fortbyte, jag kommer ihåg dig. Du tittar på min stream igår, ja. Jajamän. Parzival? Var känner jag igen Parzival ifrån? King är du, Emilio, och King är du. Jag gillar dig också, du är min favoritkömmer. Tack så mycket, Rasmus. Tjena Reddag, tjena David, tjena Niklas, tjena Dolly, tjena Smix. Ha en trevlig dag, Smix. Jag tycker inte det är nice. Bounce pads är bäst. Så det är jävligt tråkigt. Skittråkigt. Kadett om ett par veckor sedan. Du är aktiv, ja, jajamän. Fattar ingenting. Ja,
mig att han, var helt lost. Tjena Husse, tjena Fredrik, tjena Macaboy. Jag har väldigt låg delay. AZ, NDV får se, tjena David. Är du från Snapchat eller David? Parsival, vad menar du? Ja, precis, Parsival. Är inte det den här gaming-filmen? Gamer One, eller vad den heter? Let's go gaming. Gamer number one, eller vad den heter. Jag kollar på det 6 månader. Har du det, Max? Och du börjar följa nu. Kommer du spela med Ethics någon gång? Jag ska kolla strax. Du är fan bäst och hej. Tjabba. Parsival. En bok. Okej. Legender du. Emil, tack så jättemycket. Snart 200 pers inne på 16 minuter. Sjuka är ni. Vänta. Om man subbar på dig kommer pengarna till dig. Eller Twitch. Twitch och mig. Twitch tar sin del, jag tar min del. Weber, är du aktiv, Jobbers? De har ju fightat sönder. Jag kan inte adda någon på Fortnite, tyvärr. Vad tycker du om Kivix? Han är grym, han är snäll, han är fin. Rescue224, tack för din follow. Han är grym. Jag är från Jönköping, Dangery. Sjukhuslandning, inte pjåkigt. Nej, det är okej, okay. Det är okej. Okay. När kan vi köra custom games igen som hide and seek? Om ett par veckor. Om ett par veckor. Tjena Axel. 900 mats. Så är jag. Hej, en vanlig gamer, hur mår du? Länken till Resub. Det står på Twitch. Det står fortsätt för $1. Du måste sitta vid datorn. JHCJJBB. Tjena Lawkingen. Tjena Pennysen. Om man subbar på dig kompanjen. De kommer till mig och Twitch. Till mig och Twitch, okej? Okay? Kan jag adda dig? Ja, det kan du tyvärr inte. Jag addar inga subs. Vad spelar du in med OBS? Det bäst kommer från Snapchat. Nice, Victor. Problemet med hiking. Han kommer ju aldrig visa sig. Han kommer ju stå där. Hur fan missade den? Åh! Marka den, Bultis! Åh, han är träffad. Sjuk jag är. Jag har inte ark, nej. Jag mår bra fan, hur mår ni själva? Du är så markar den också, Bultis. Fan vad sjuk jag är med sniper alltså. Sniper sitter fan alltid. Du är bäst, tack så jättemycket. Tjena Mandus, what up my dude.
Åh, gå in och kolla på hans stream. Och Marka Bultis, kolla om han streamar. Ifall du orkar Bultis. Tja, glöm inte att lägga till mig på Snapchat också. Det är inte customs, nej. Tjena kadett. PS4 kan vara med beroende på vilka customs vi kör. Fredrik, Premiere Pro. Kan vi köra? Tyvärr inte. Jag kör bara med subs på söndagar alltså. Tyvärr inte. Tjena SS. Vad heter hans Twitch? Jag kommer inte ihåg. Är du här Sillen? Kunde du klippa ut det och kolla och klippa ut det om han är live? Om han är live kan du bara klippa ut det och bara skriva typ kill Twitch streamer och allting så jag vet. Tough chicken. Ja, är han live eller? Luddtejs, tack för din follow. I all tur det lördag, det är nice. Ska vi köra imorgon? Det är med Twitch subs imorgon. Bara med Twitch subs tyvärr. Hej och YouTube, vem är live? Vi ska se. Luddtejs, tack för din follow. Hur klipper du? Bultis klipper inte, han markar. Så ni behöver inte klippa. 6 månader så får du guldig. Och sen efter 1 år så får du typ blå. Real Taco Pie, tack för din follow. Isak Eliasson, tack för din follow. Tjena Tristan, hur mår du brösch? Jag har haft ett riktigt jävla bra game alltså. Han är mod. Mods kan marka. De behöver inte klippa ut. Launchpad. Fuck. Ja, det gör jag, Gobby. Yes. Kul att ha det här idag igen, Gobby. Läget. Det kommer aldrig visa sig. Det är bra fan, det är bra. Två pers kvar. Om 10 dagar, nice alltså. Har du gjort det vid Börje? Grym är du, använder minisarna, jag har fullt alltså. Jag har fullt. Har du gjort det King Ludde, grym är du. En sitter ju där uppe och kampar.
man springer. Musik. Mm-hmm. Vilka kastorgräs kan Peter vara med på? Det beror lite på. Jag kan inte förklara det nu tyvärr. Snopp är du, men det är ganska bra på Fortnite. Nice att jag är snopp och bra på Fortnite. Det är fan dundig. Kunde ju varit sämre. Kunde varit sämre faktiskt. Där är en. Där är en och där är en. Där är en och där är en. Okej, okay, ska vi snipa dem över där eller? Vad är det, vad är killrekord? 23. Kolla, han sitter där, jag ser han. Träffad. Svettig snipe. Åh! Oh! Vilket jävla game jag drar. 14 kills bara, men vilka fucking snipes alltså. Vad sjukt game. Det där är fan YouTube game alltså. Det var så fucking bra snipes alltså. Gilla, dela, kommentera, mamma. YouTube gör allting alltså. Det där är lätt ett YouTube game. Fuck vad bra game. Kan du marka det? Kan du marka det eller? Marka. Alla borde vara så spamma väl. Var det olika lag, kör vi squad? Nej. Yes, squad, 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 ja. Jag tror på båda två. Oh my god, det där var inte nice. Jemen. Jemen ska jag inte. Du så jag bara får teama dem för. Oh, han dör. Jag tog hela laget med trap. Ja, är det bara en där eller? Två. Mark that shit, boys. Tappa. Mark, inte han. Jag
Åh, de har ett HP. Den har utan ett hus. Åh, vad sjuk jag är! Men jag ska ta en shaggen poppa. Nej, bil! Jag har en shaggen poppa. Ja, vad fan var det där? Oh! Snuskigt!